Levi Clausen sitter i kommunfullmäktige för Sverigedemokraterna här i Filipstads kommun. Det var i söndag som han skrev på sin Facebook-sida och uppmanade alla nationalister att spika upp grishuvuden på sina ytterdörrar för att hålla muslimer borta. Värmlandsnytt har under dagen sökt Levi Clausen, men han vill inte lämna någon kommentar. När jag har pratat med honom så var det ett väldigt dåligt skämt som låg ute i 10-15 minuter på nätet. Men det är ju tillräckligt naturligtvis för att det ska vara väldigt oacceptabelt. Kommentaren som postades på Facebook ska ha varit en reaktion på bombdådet i Stockholm i lördags. Men det är inte första gången Levi Clausen hamnar i blåsväder. Bland annat uttalade han sig 2007 om vilka politiska frågor Sverigedemokraterna i Filipstad skulle driva. Ja, bevara den svenska kulturen. Vad tänker du på då? Fornminnen och ja, som till exempel julafton och midsommarafton. Vilket hot ser du mot de högtiderna från de andra partierna? Ja, det är väl inget större hot, men... Och idag kom kravet från partiet på riksnivå att Levi Clausen bör lämna sitt uppdrag. Riksorganisationen har uppmanat att prata med Värmlandsdistriktet om att uppmana Levi Clausen att avträda samtliga sina uppdrag och dessutom lämna partiet. Det ligger inte alls i linje med vad partiet tycker, och har man avviker man från partilinjen så har man inte heller hemma i Sverigedemokraterna. Det får man väl säga att det är oförenligt med att sitta på ett mandat, och även om det nu bara ett dåligt skämt som du säkert på, så rimmar det dåligt med vad vi står för.